Yo. Yo. Jo, tater väl fallit. Tater väl fallit. Tater väl fallit. Tater väl fallit. Fyrir tyck. Fyrir tyck. Ja, fyrir tyck. Tater väl fallit. Tater väl fallit. Tater väl fallit. Jo, jo. Tater väl fallit. Jo, fyrir tyck. Fyrir tyck. Fyrir tyck. Tater väl fallit. Tater väl fallit. Fyrir tyck. Fyrir tyck. Tater väl fallit. Tater väl fallit. Tater väl fallit. Jo. Jo, jo. Jo. Fyrir tyck. Fyrir tyck. Fyrir tyck. Tater väl fallit. Tater väl fallit. Fyrir tyck. Jo. Tater väl fallit. Tater väl fallit. Jo. Fyrir tyck. Fyrir tyck. Fyrir tyck. Fyrir tyck. Jo. Fyrir tyck. Fyrir tyck. Jo. Tater väl fallit. Fyrir tyck. Jo, jo. Tater väl fallit. Tater väl fallit. Tater väl fallit. Tater väl fallit. Fyrir tyck. Fyrir tyck. Fyrir tyck. Fyrir tyck. Tater väl fallit. Tater väl fallit. Jo, jo. Tater väl fallit. Jo, jo, jo. Fyrir tyck. Fyrir tyck. Fyrir tyck. Fyrir tyck. Jo. Jo. Tater väl fallit. Tater väl fallit. Tater väl fallit. Fyrir tyck. Jo. Fyrir tyck. Tater väl fallit. Tater väl fallit. Jo. Jo. Att det med sig så fysen är hjärtat fysen som är nätt och slut. Fyrir tyck. Jo. Fyrir tyck. Fyrir tyck. Jo.
Jo, hur är det tyck? Hur är det tyck? Det är väl farligt. Hur är det tyck? Hur är det tyck? Det är väl farligt. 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 Hur är det tyck? Hur är det tyck? Hur är det tyck? Det är väl farligt. Det är väl farligt. Jo, jo. Hur är tyck? Vad sitter vi här? Hur är tyck? Jo. Det är väl farligt. Hur är tyck? Jo, hur är det tyck? Det är väl farligt. Jo. Jo. Hur är det tyck? Det är väl farligt? Jo. Det är väl farligt? Hur är det tyck? Hur är det tyck? Det är väl farligt. Det är väl farligt? Hur är det tyck? Det är väl farligt? Jo, hur är det tyck? Jo, det är väl farligt? Jo, hur är det tyck? Det är väl farligt? Det är väl farligt? Jo. Det är väl farligt. Hur är det tyck? Jo, jo. Det är väl farligt. Jo. Hur är det tyck? Jo. Hur är det tyck? Jo. Hur är det tyck? Det är väl farligt. Hur är det tyck? Det är väl farligt. Hur är det tyck? Det är väl farligt. Jo, det är väl farligt. Det är väl farligt. Jo, hur är det tyck? Jo, hur är det tyck? Hur är det tyck? Hur är det tyck? Jo, hur är det tyck? Hur är det tyck? Det är väl farligt. Det är väl farligt. Det är väl farligt.
Na, satan, nej, nej, avvapen. Jo, det är väl farligt. Det är väl farligt. Fyrir tyck. Fyrir tyck. Jo, jo, jo. Fyrir tyck. Det är väl farligt. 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 Fyrir tyck. Det är väl farligt. Fyrir tyck. Jo. Jo. Yeah.
Jo. Yeah.
Dat er wel fijn. Ja, Dat er wel fallig. Ja. Yeah.
Bene,
Jo, Führer Tick. Dat wel fallit. Jo. Dat wel fallit. Jo. Dat wel fallit. Dat wel fallit. Führer Tick. Dat wel fallit. Dat wel fallit. Jo, dat wel fallit. Führer Tick, jo. Jo. Führer Tick, dat wel fallit. Dat wel fallit. Führer Tick, dat wel fallit. Jo. Führer Tick, dat wel fallit. Führer Tick. Führer Tick. Führer Tick. Dat wel fallit. Führer Tick. Wel fallit. Jo, dat wel fallit. Jo. Dat wel fallit. Führer Tick. Führer Tick. Dat wel fallit. Jo. Führer Tick, dat wel fallit, dat wel fallit, dat wel fallit. Dat wel fallit.
Fallit. Fyrirtyg. Jo. Fyrirtyg. Jo. Tatt väl fallit. Tatt väl fallit. Jo. Fallit. Jo. Tatt väl fallit. Jo. Fyrirtyg. Jo. Tatt väl fallit. Jo. Fyrirtyg. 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 Jo. Fyrirtyg. Fyrirtyg. Tatt väl fallit. Jo. Fyrirtyg. Tatt väl fallit. Jo. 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 Fyrirtyg. Tatt väl fallit. Jo. Tatt väl fallit. Tatt väl fallit. Tatt väl fallit. Tatt väl fallit. Jo. Jo. Tatt väl fallit. Tatt väl fallit. Jo. Tatt väl fallit. Jo. Tatt väl fallit. Jo. Fyrirtyg. Fyrirtyg, tatt väl fallit. Tatt väl fallit. Jo. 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 Tatt väl fallit. Fyrirtyg. Fyrirtyg. Tatt väl fallit. Fyrirtyg. Jo. Tatt väl fallit. Jo. Fyrirtyg. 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 Yeah.
Jo. Tater väl fallit. Tater väl fallit. Fyrir tick. Tater väl fallit. Jo. Jo, tater väl fallit. Jo. Tater väl fallit.
Jo. Det är väl farligt. Fyrirtik. Jo, fyrirtik. Jo, fyrirtik. Jo, jo, fyrirtik. Jo, fyrirtik. Det är väl farligt. Jo, fyrirtik. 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 Jo, jo. Jo, fyrirtik. Yeah.
Well, funny. Yo. Yo. Periodic. Yo. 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 Yo.
Thank you.
Thank you.
Periatic. Yeah.
Jo. Thank you.
tick. Meow. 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 Harriet tick. Meow. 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 Harriet tick. Meow. Meow. Harriet tick. Meow. Harriet tick. Meow. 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 Harriet tick. Pariatic, pariatic, meow, pariatic. Thank you.
Yeah.